Skål! Skål och välkomna till Decibel-TV. En hemmafest för alla oss som gillar hårdrock. Alltså, kan det bli bättre? Nej. Sitter man hemma i soffan så har man långburk och lite grillchips eller vad man nu vill ha. Och så hänger ni med oss och våra kompisar och kollegor i hårdrocksvängen. Perfekt. Vem är du förresten? Jag heter Hempa och har jobbat med TV i en jävla massa år. Men började faktiskt på 90-talet och hade en hårdrocksshow som hette Rockhouse. Mm. Och sen därefter så började jag skriva för en tidning som heter Cool Cat News. Som drevs av Ludde Lindström. Fantastiskt. Hårdrock nästor i Stockholm. Och därefter så blev det Z-TV och sen har det bara rullat på. Sen heter jag Erika. Jag har varit artist och i hårdrockens tjänst i 31 år nu. Och även journalist. Har poddat ihop med Anders Tegner bland annat. Och så brukar jag hänga med lite hårdrockare på min fritid också. Ja, så är det. I alla fall. Vi tänkte väl bjuda med er hem till lite kollegor och lite polare som lyckas skapa en hyfsad relation till under åren. Ja, vi har varit med ett tag. Ja. Vi tänkte väl börja med i alla fall att gå på krogen. Inte alltid så lätt i dessa pandemitider. Men på söder i Stockholm så finns det en krog som inte bara frekventeras av rockstjärnor. Den drivs av rockstjärnor. De finns där, alldeles i verkligheten. Man kan nästan ta på dem. Man kan ta på dem. Man får inte ta på dem. Man kan peta på dem lite sådär. Om man har coronaavstånd. Ja, precis. Ja. Med en pinne. Ja. Häng med. Här hamnade vi i ett krogkök med Mappe Björkman från Candlemass. Ja. Vad gör du här? Vad gör jag här? Ja, det undrar jag också. Nej, men det är jag här och jag har ju tagit över den här fina Honika-krogen. Du och några till, inte några helt okända namn. Nej, grundaren är ju Thomas Enblad. Ja. Och här, utan honom hade jag aldrig blivit av. Och då ville han ha lite kul för mig. Och då var jag tillfrågad via Peter, våran turnéledare. Just det. Och då sa jag att om han kan få tag på John Levén eller något djurnamn också. Så tycker jag kombinationen är jockey. Och så har vi Robban Bäck från Mustasch. Ja. Underbar kille. Ja. Som jag lärt känna nu som min lillebror. Ja. Ja, men så att vi har gjort det. Och sen är Jocke som inte är i musikbranschen. Men han är otroligt mycket i restaurangbranschen. Ja. Så att vi är 6 stycken. Och diverse lösfolk som är runt och serverar och står i baren och sådär. Men alla har någon slags rockanknytning. Mm. Ja, de flesta har det, precis. Ja. Jocke har väl inte det, men Jocke är den som har, utan han och Thomas. Thomas har ju också rockanknytning, givetvis. Ja. Men han har ju mer nästan krogenknytning, ska jag säga. Men också gammal turnéledare. Absolut. Och pyrotekniker och sådär. Ja. Så att han är ju vår nyckelperson. Utan honom, vi är fragglare brukar vi kalla det. Ja. Rockfragglare som försöker göra någonting i ett kök, liksom. Och det här var ju en gammal favoritkrog för många av oss under många år. Mm. Mm. Och skulle läggas ner och säljas. Mm. Och det gick ju inte. Nej. Man måste vara in och rädda det. Ja. Ja, men jag tror att också de som hade krogen innan, de, Susanne och de var ju kompisar med oss också. Mm. Vi har varit här mycket och haft våra fester här, vi har haft våra events, vi har haft releaseparty, nämligen här min 40-årsfest var här. Alla vi har ju haft våra grejer här. Mm. Så att de var nog ganska noga med att sälja det till någon som kunde förvalta det på rätt sätt. Ja. Så att vi var väldigt noga med att göra det. Ja. Så vi sa, vi har gjort om lite grann givetvis, det har ni sett. Ja. men vi har gjort om det till ett sätt där man har förvaltat arvet av bröderna Olsson, men gjort det till en liten ny nivå. Just det. Så känner vi. Och vi säger, det här är hårdrockarnas vardagsrum. Det är så det ska vara. Ja. Alltså komma hit, ha trevligt. Det är bara lyssna på bra musik, äta goda burgare, rips. Ja. Tänkte vi röra oss lite ut till baren. Vad tycker du, Hempa? Ja, men absolut. Ut till baren för att det här känner man trots allt baren är ju lite hjärtat av en krog. Ja, precis. Det är disken och det. Det är ju mitt residens egentligen. Ja. Vi rör oss ut. Vi går ut. Ja, vi går ut. Man.
det är så. Men hårdrockare dricker ju faktiskt inte bara öl, eller? Ja, jo, nej, mycket öl dricker de. Ja. Och de dricker annat också. Men jag har en sån jäkla skön story från 70 000 meter när vi spelade där. Det är en lyxbåt. Ja, kryssning. Det är bara hårdrockare. Det är 120 band, det är bara metalheads. Ingen bråk, ingenting. Mm. Och då tänkte jag så här, då var jag tvungen att prata med en bartender där som stod på morgonen när jag vaknade. Så gick jag upp på däck själv. Och så kom han till mig och så tänkte jag, Tom Bradley-Berg, för morgonen var skönt. Bara så här, klockan 6 på morgonen, titta ut över Karibien. Då började jag fråga honom, alltså, ni måste kämpa ihjäl i de här båtarna när ni går och killar på. Bara hårdrock människor, bara mätta det alls. Är det stört? Nej, alla vi vill bara jobba med det. Jag har en story sån. Kryssning innan er, så det är lyxpensionärer som åkte med båten. Ja. Då kom det fram en dam till honom och bad om att få ett glas iskallt vatten. Serverar han det. Då kom hon tillbaka med vattnet och sa, det var för kallt. Sådana människor jobbar med normalt. Hårdrockarna vill bara ha öl. Så länge vi har öl, sa han, så är de nöjda och det är ingen bråk och ingen tjafsar. Då är vi nöjda. Ja. Lite så. Men det finns ju lite annat också. De gillar sånt här också, givetvis. Alltså där ser jag något som ser lite intressant ut. Ja, de där är roliga. Vad är det där de för är jätteroliga. Ja. De här är faktiskt, där ska jag tacka min kära fantastiska vän Sari på Brands for Fans. Hon är underbar. Hon gör ju alla som här skit. Det är hon som har hand om alla de här monsterhead och allting. Så hon är eventansvarig på den här restaurangen, vilket är fantastiskt. Fantastiskt. Men och då är det så att då har hon gjort de här lakritsshotten till Cannemes. Som man kan beställa bara här. Ah, exclusive. Exclusive. Ja. Alla Cannemes fans, ska de dricka det här? Måste de hit? Måste komma hit och dricka det, det finns inte någon annanstans. Och det är tre olika smaker. Det är en, låter inte så jävla domigt med hallon egentligen, men den är rätt god faktiskt. Men jävligt god, jävligt snygg etikett. Och då har vi en Vio och så har vi en ren lakris. Okej. Okay. Så de kör vi speciellt här va? Specifikt för prövning. Det ser ut som att den med viol har gått bäst. Den går bäst. Det var rätt kul att ibland är den full för att vi har fyllt på den. Ja. Men just nu går den jävligt tom. Och den brukar vara jävligt tom därför att den går faktiskt bäst. Påminner mig om något annat band som jag har något visst samröre med som också körde en viol och lakrisshot. Gjorde de det? Gjorde. Så det kanske är jävligt hårdrockigt. Ja, det är också genom Brands for Fans. Ja, precis. Ja, nej, men den är helt... De är jättepopulära och det är jättekul att vi får möjligheten att göra det. Alltså, det här måste man bara smaka. Ja. Kom igen! Ska du göra det? Jag slänger av i kameran. Häng av i kameran då och så kommer du hit och så ska du testa. Shotsglas. Shotsglas med det. Och det här var lakrits. Ja. Och sen har du den... Kom hit nu och testa här. Jag tar lakrits. Okej. Okay. Tror jag. Och vad var det där då? Ja, det där är... Oj, det är violen, det är den bästa. Okej, okay, då... Det kan inte ha halva var ju. Ja, i covid-tider så får vi faktiskt vara lite så här. Vi står ju så här nära varandra. Nu spelar vi in där covid. Bussen var helt full med folk idag. Taxin var det bara jag i. Ja, men den här var ju skitbra. Det är skitbra. Och sen är jag lite girig så att jag drog hela. Då tar till. Oh, men det här smakar lite som så här klassisk, vad heter det? Nu tog ju bionen slut bara för det. Fan. Ja, du får kanske slatten. vad hette sån här klassisk så här salta fisk godis? Jo, exakt. Det smakar ju så. Men det här är lite så här lakrits, men folk tycker det är kul liksom. Den här däremot. Den kan vi också, nej, kan vi inte prata om. Den här är jävligt unik. Det är Jonas Åkerlunds absint. Det är bara vi som har den. Det är för att jag är polare med honom, så han kom med en flaska till mig. Jonas Åkerlund, rekrytören. Ja, det vet ju du. Det är en gammal barnsvän till mig, så han har varit här och käkat med sin familj. Så du kommer med den här. Och den här gör också så här. Det är hon som gör ditt sånt honom. Okej. Okay. Den är så jävla stark. Alltså ni pratar vid så jävla stark. Vi får bara servera två på. Är det sant? Ja. Är det sant det där med absint? Alltså, du ska få pröva lite på den. Du kommer inte... Ja, men vi kommer ju hänga här. Det här är för jobbets räkning. Du ska pröva den här. Den här kostar 100 spänn centiliter. 100 centiliter, inte. Och det är billigt. Cheerio, nice to know you, och så vidare och så vidare. Flaskan kostar ju 2000 spänn. Är jag UPA nu sen jag har dragit den här? Den där, tänk, du känner när den drar ner i hand. Du kommer känna hela vägen, rakt ner i magen. Den kommer kräks nu. Nej, det gör du inte.
Du kommer inte kräkas. Det finns papper och tork här. Men du kommer garanterat känna att den drar. Erika, hur går det? Jag återhämtar mig efter den där hutten. Absolut, man kan inte lita på Åkerlund, det är livsfarligt. Eller så är det man kan. Vi kommer tillbaka till Candlemass senare i programmet. Men det jag tänkte på var, alltså, hur hinner Mappe och de andra med både restaurangen och musiken? Mm. Musiken är ju minst ett heltidsjobb. Det är bara, du ska turnera, ska skriva, ska spela in skivor och ska någon sälja de där skivorna också. Ja, visst, absolut. Streaming och sånt där, men det finns ju faktiskt just inom metalsvängen, hårdrocksvängen, ett stort sug efter fysiska skivor. Ja, men det är det som är så roligt, att det inte bara dog ut, utan CD och vinyl har fått en revival. Och alltså, nere i Gamla stan i Stockholm på Sound Pollution, det är ju verkligen, det är en guldgruva. Man kliver in där och det finns allt, man blir helt lycklig. Vi sticker dit. Jaha, ja. Här står vi på Sound Pollution, en fysisk skivbutik för metal och hårdrock. År 2021, Kalle Scheven, så väger butiken. Hur kommer det sig att det här funkar? Ja, det undrar man ju varje morgon. Och har funnits så länge, ja, också. Vi öppnade i de här lokalerna 1993. Ja. Och hade några jättebra år. Mm. Sen för 15 år sedan så blev ju så här, streamingen blev ju, eller det kom Napster och det kom så här, folk slutade köpa CD-skivor och det kändes allt jävligt jobbigt allting. Sen för 10 år sedan började vinylen komma tillbaks. Och folk började tycka det var roligt att köpa skivor. Spotify kom, så att folk började lyssna på musik, kom hit och handlade sen. Så att det blev så här, ja, nu går det bra igen. Och just när du säger vinyl, för det ser man ju att det kommer ju tillbaka mer och mer, precis som du säger. Har det varit så att just den genre som ni jobbar med, var den tidigt tillbaka med det? Att det finns mycket folk som samlar på saker? Ja, att det är viktigt att ha fysiska ex? Ja, visst är det så. Absolut. Fast, men vi får inte glömma att säga, det är fortfarande jättemånga hårdrockare som köper CD-skivor. För att de köpte alla Candlemass på, eller Candlemass kom på vinyl först. De köpte så här allting på CD när det kom. Ja. Och så fortsätter de nu liksom att bara fortsätta samla på CD. Så vi säljer jättemycket CD-skivor också. Och lite merchandise också? Ja, merchandise också, absolut. Och därför är ju faktiskt hårdrockare och väldigt trogna med att liksom stötta sina. Ja. När vi startade det här, vi har så kickset vi från början, 86, då har vi tre gamla basister. Okay. Nu är vi tre stycken som har det här också. Tre basister. Ja. Jo, jag var musiker, men jag var mer på, tyckte det var roligare att göra så här skivomslaget och det här tänket bakom. Så det blev... Och så label också. Berätta om det. Nej, men vi startade för rätt länge sedan, hade vi No Fashion och White Jazz och gjorde Dark Funeral, Dissection,
Hellacopters och Lucifer och sådär. Och sen så hände det lite, vi sålde det bolaget så här. Nu har vi Wild Kingdom och Black Lodge. Mm. Och har gjort Sabaton, Hellacopters igen. Mm. Och, ja, Elaine är väl det största just nu som vi har i svenska bandet. Så att det är en grej som vi har också som... Ja. Och om man skulle titta, det är en lång karriär både för dig och för butiken och labeln. Och det har ju varit otroliga förändringar under den tiden. Det är inte nu en liten pandemi, men det har ju hänt andra saker som du sa med streaming och så vidare. Men vad har varit dina defining moments för att hela tiden röra dig framåt och hänga med i det här? Vad som än har hänt? Finns det några band? Finns det något beslut? Eller bara någon konsert som du bara kände det så här ska jag göra? Nej, men det var nog redan när man tittade i poster hur Kiss hade det där bakom scenen och hur bra Ramones var på Jarla teatern. Men allt det där det man gillade har liksom så här bara... Allt men runt omkring menar du? Ja, men så här, det är musik man ska hålla på med. Jag hittade en gammal adressbok nu hemma. Vi kanske ska förklara för barn vad det är. Okej, en adressbok. Förklara vad en adressbok är för våra yngre tittare. Vänta, har du lust att ta kameran? Perfekt. Förklara nu, en adressbok. Vi måste förklara det för de kanske lite yngre som tittar på det här. Ja, det finns ju här i papper så här, som man har som man skrivit upp telefonnummer, adress som man kan gå tillbaka till. När man ska ringa någon så tittar man i adressboken. Ty detta var tiden innan det fanns mobiltelefoner. När telefonen satt fast i hallen hos mamma och pappa. Innan den långa sladden. Ja just det, som man kunde ta in i badrummet när man skulle prata hemligheter. Och då man var tvungen att skriva upp någonstans vad folk hade för telefonnummer. Detta är en adressbok. Ja. Tack för att du har klargjort detta. Nu låter det verkligen som vi uppfann hjulet också. Ungefär. Det var väl ungefär då. Men det har vi gjort. Men det är det som är så skönt för att just det här att då står vi ju här in this shrine too. Mm. Att det fortfarande finns fysiska ex. Det finns som du säger, inte bara det här intresset för vinyl som är tillbaka utan också CD-skivor. Mm. Men jag måste få komma tillbaka till adressboken. Ja, kom tillbaka till det. På K, vet du vad det står där? Nej. Ett telefonnummer till konserthuset. Där köpte man alla biljetter till alla konserter. Ja, det var i precis. Och konserthuset. Det andra som stod där var Kiss Army med adressen. Det var mina två viktiga adresser på K på den tiden. Gud, så att det fanns något. Jag skulle hålla på med musik. Det var inget snack om något annat. Därför blev det så här. Ja. Och sen allt som roligt som har hänt genom åren med Hellacopters och med Refused och med allt som har varit roligt. Så, liksom. Ja, men musik är ju roligt. Musik är roligt. Och just genren, hårdrocken, alltså, det finns ju ingen annan publik som har större hjärta. Nej, visst är det så. Och som är så trogna. Ja. Som dessutom är kanske, är vi inne på fjärde generationen eller åtminstone tre generationer samtidigt. Men sen också att de just så trogna just nu under den här pandemin som har varit. Vi har haft så otroligt mycket stamkunder som har så här, när de inte vågar komma hit så har de swishat Linus och så har vi skickat skivorna till dem. Och så här. Folk har verkligen stöttat oss. Det är jättebra. Mm. Ja, men jag hörde, jag pratade med Linus förut att så fort han lägger ut en ny platta på nätet på hemsidan så är det direkt skolkids som kommer hit. Mm. Ja. Det är ju skitroligt. Ja, det är liksom... Som är kanske den tredje generationen vi pratar om. Och de köper, många köper vinyl, sätter upp den på väggen och så lyssnar på Spotify. Ja. Men de köper skivan i alla fall. Det är ju inte för de gillar band. Ja, det är inte precis. Absolut. Ja. Nej, men om jag ska säga hemligheten varför man håller på, för att musik är så jävla roligt att hålla på med. Eller musik är så bra. Det är så här, därför man går upp på morgonen. Musik är det är därför man går upp på morgonen. Men det tycker jag var fantastiska slutord helt enkelt. Tack snälla Kalle för att du fick komma hit. Tack. Alltså, man blir ju
lyrisk. Det är så mysigt. Mm. Riktiga fysiska skivor. Precis. Det är något speciellt med det. Alltså streaming är all ära, man kan få tag i allting. Det känns, det är härligt demokratiskt. Men alltså just det här med fysiska skivor, ja. Det är ju nice. Man kan spara, få den signerad. Och ja. Hur signerar du en stream? Ja. Mm. Jag signerar det digitalt. Himmel och drömmar. Nej, men det är nice, verkligen. Mm. Det blir ju lite nostalgi såklart. Hörde du att en av våra kompisar kallade oss för nattsuddarna Ghost Metal? Mm. Kanske stämmer lite, det bjussar vi på. Men du låter inte mig röka i bild. Nej, men vet du varför? Nej. Man ska inte röka, man ska kröka. Okej, okay. Jag lyssnar inte på det där. Nu tänkte jag att vi kliver tillbaka till Candlemass. Mm. Ska lotta ut lite merchandise som de så vänligt har efterskänkt till Decibel TVs tittare. Har en special edition t-shirt här, ett shotsglas. Man kan dricka Candlemass shots och så lite plektrum. Hur gör man då för att vinna det här? Jo, man går in på Decibel TVs sociala media. Facebook, Instagram, YouTube. Och följer oss där. Sen så skriver man en kommentar på någon av våra sociala medier och taggar fem av sina vänner om ett pinsamt minne. Antingen något som de här vännerna har varit med om eller något som man kanske gärna vill att de skulle ha varit med om. Vi kallar det minnen man inte minns. Och eftersom det här är vårt första avsnitt så får vi jag dra ett sånt nu då. Ja... Jag vaknade en nyårsdagsmorgon i ett badkar i en hotellsvit i London iklädd aftonklänning och Dr. Martins av att en butler skakar mig och försöker väcka mig. Ja. Men ja, det var inte så jättefarligt. Med tanke på att jag hade varit på nyårsfest kvällen innan på Östermalm i Stockholm och var sista jag minns är att jag är på väg hem i en taxi till Kungsholmen och det där är typ 10 timmar senare. Jo. Okej, okay. Men taxin går bra. Ja, det går bra. Tillbaka till Candlemass. Leffe och kille som heter Mats Trummisen, originaltrummisen. Det var han som connectade mig och Leffe. Och det, jag blev inkallad för att vi skulle göra lite kul Black Sabbath riff och spela en replokal, vilket jag tyckte var skitroligt. Och, vad var du innan? Var inte du med i ATC? Jo, ATC. Kommer du ihåg det? Ja. Oj. Är lika gammal. Jo, jag är ju gamla och förr var vi unga och vackra, nu bara åtta. Och? Nej, men... Jo, absolut. Men det som var att jag hade tröttat musiken, men då kontaktade han mig. Jag tyckte det var skitkul att göra någonting helt annorlunda. Fast att spela en massa riff i en replokal som var skittunga och hög volym. Och, men det var ju ingen som trodde på det här, att vi skulle göra det. Vi trodde på det och tyckte vi gör det här för att vi tycker det är kul. Mm. Vi gör det inte för att det ska bli något band som blir känt. Det här var bara stå i en replokal och repade tunga riff. Ja. Och sen så... byggde sig där på, men vi har ju kämpat i många år. Vi har alltid varit underdogs i hela musik-Sverige liksom. Och genren Doom. Ja, men genren Doom då, det blev ju... Vi var väl inspirerade av det här lite tyngre Sabbath och gammal, skön 80-tals Angel Witch, de här banden, ja. Som var ganska
där nere jämfört med då de här Europe och Def Leppard och alla band som gick jävligt bra. Så, men det var ju, vi hade ju ingen ambition att det skulle bli där. Utan, och helt plötsligt så blev det någonstans någon som kallar det här är doom metal. Ja. Och då blev vi att Candlemass öppnade upp och startade doom metal. Men egentligen var det Black Sabbath och ett band som heter Trouble från USA som vi var väldigt inspirerade av som hade gjort det. Men själva genren. Ja, genren har ju blivit den blev ju det är helt sjukt. Nu är det så här, ja, ni Epicos är doom metalens gudfader och så. Ja. Jag vet inte, men där, där sitter den. Där sitter den. Ja. Den otroliga originalskallen som faktiskt goda vänner till oss Lotsen och Kribba har gjort som gör våra handfat också. Jag lärde känna dem genom restaurangen. De är helt otroliga. Och då har de tillverkat den där. Det är den enda som finns i hela världen kan jag säga. Jag tror ingen har gjort en sån järnskalle förut. Det har ju varit några medlemsbyten i er. Och Johan Lindqvist som är sångare, han var ju faktiskt med alldeles från början. Var inte som gästsångare eller något på första albumet? Ja, men när vi gjorde, precis som jag sa, när vi gjorde första skivan så var det bara vi tre. Mm. Jag, Mats och Leif. Och det var ju ingen som ville sjunga med det här konceptet. För det var ju ingen som tyckte att det passade dem. Jag förstår det. Ja. Så vi hade ju liksom ingen sångare som ville hjälpa oss. För det här var ju tider om när det skulle vara melodiöst. Ja, absolut. Det var ju, om du tänker svenska band så var det Treat Europe och, ja men du vet, Spellbound och alla de här svenska som var grymt bra. Mm. Men det var ju, Canvas var ju inte någonting att tala om. Det var ju så här, det där kommer inte bli någonting. Men Johan ställde upp i sista sekund. Det var en kompis till Mats Ekström som faktiskt ställde upp och sa, jag kan sjunga men jag har ett eget band. Mm. Men jag hjälper dig med skivan. Ja. Och han gick in och bara gjorde med bravur. Och sen har det inte blivit så att han har ju gjort sina egna grejer. Ja. Och nu blev det sånt här läge där man kände att jag vill ha tillbaka Johan i många, många år. För det var ju lite andra sångare och däremellan. Till exempel med Messiah. Ja, han gjorde ett jättebra. Som var en annan stil, framförallt sång och också imagemässigt där, munken och det. Absolut. Och det satte ju också ganska prägen på Candlemass. En otrolig prägel. Ja. Det var ganska smalt egentligen att man har en sån gubbe med sig. Men det blev ändå en kultgrej med honom. Och idag är det väldigt kultigt att han gjorde ett jättebra jobb. Mm. Han byggde ju upp Candlemass livemässigt och var en otrolig... Doomdance. Ja, men han är en figur som gör sin grej. Jag tycker det är respekt alltså. Och han har gjort det skitbra. Sen, av olika anledningar så funkar inte det att vi jobbade ihop. Och sen så... Så var det Thomas Wikström, Mats Levén. Det är ett år sedan jag gjorde första gigget nu. Det är först nu som man börjar liksom hitta rollen i bandet. Och okej, det är svårt. Man har sån respekt för Candlemass och Messiah och alla de gamla sånger, du vet. Det tar ett tag innan man hittar vilken fot man ska stå på. Men det är jävligt kul. Och killarna i bandet framförallt, det är ny energi igen. Så att, det är jävligt roligt. Och sen kommer Johan tillbaka. Ja. Hur kommer det sig? Det som kom sig var att vi hade faktiskt en idé om att jag har velat ta tillbaka Johan i många, många år. Mm. Men det har liksom inte passat i våran... Leif är väldigt noga med låtskrivande också, att det ska vara för den sången. Han är otroligt professionell på det. Mm. Så det här är för det, det här är för det. Men nu kom det till ett läge där vi kände att... Och vi pratade med Johan och han var otroligt på att göra det nu. Han har inte varit det förut, han har med familjesituationer och annat med. Och han har gått in 100%, jag hatar att säga 110%, för att 110% är ju 100%. Men han har gått in 100% och det är en fantastisk fröjd och stämning i bandet just nu. Yeah.
Sista skivan har ju gått väldigt bra med honom. Han har inte sjungit. Det har gått ganska bra. Ni blev nominerade till en internationell Grammy. Ja. Det är väl rätt hyfsat. Ja, det är sjukt alltså. Det kommer 5 svenska fragglare ska bli nominerade i Grammy av år i USA. Ja. Och vi går på den här röda mattan där nere. Alltså det var ju helt bizarrt alltså. Och vi kommer dit och så säger skivbolaget att vad ni än gör så får ni inte ta kort på röda mattan. Mm. Egentligen, för ena sidan är ju kameror och grejer och så andra sidan är de här skyltarna. Och så var Leif eller var jag kommer inte ihåg vad. Vi är som vi är liksom. Ja. Står där på våra mobiltelefoner och fotar liksom. Och jag tror jag sa till dem, men sjukt, vi får inte ta bilder här, vi kommer bli utslängda. Ja men det var ju på röda mattan. Ja men det här är ju röda mattan. Så 200 meter liksom. Vad ska de göra? Ja, men det är klart att den grejen har ju gjort otroligt mycket för oss. Den är ju osannolik egentligen. Jag tror bara Ghost och Candlemass har varit nominerade som svenska hårdrockband i USA. Nu har ju Ghost vunnit då. Ändå. Så det visste vi när vi kom dit, men det var ändå så att luften bara rann ur när man sitter på den här galan som är så pass stor och så ropar de upp, och när de precis innan när de ropar upp alla nomineringar så blir man så här, tänk om de ropar upp vårt namn, vad gör vi då? Ja. Men vi visste ju att det kommer inte hända, men ändå i sista sekund. För att vara. Men så här, Tool, och då var det så här, luften rann ur och vi bara, vi åker hem till hotellet nu. Vi kan inte vara med på efterfest. Vi orkar inte titta på Aerosmith. Vi orkar inte någonting. Så jag har den där efterfestbiljetten obruten hemma till hela Grammy Award. Varför gick ni inte på efterfesten? Adon. Räckte det liksom? Nej, men jag var helt slut. Var du gubbtrött? Alla vi fem var helt slut av hela... Gubbtrött. Gubbtrött. Men alltså hela grejen var ju att man... Det var så en lång dag. Det var dagen innan och du vet allt det här med att hämta biljetter. Alltså det var så mycket. Det var inte som att gå på... Sen kom jag hem till Grammys i Sverige, det är ju jättekul. För då har ni ju fått den 2006. Nej, vi fick ju den nu, ja, och nu fick vi den 2020. Ja. Och den var ju nästan så att men jag kan inte gå på den liksom. Nej, det där, och jag pratade med någon kompis till mig som har varit faktiskt nominerad och vunnit priser där. Också Jonas Åkerlund bland annat. Mm. Och jag sa till honom, jag är helt slut efter det här. Ja, men jag förstår, det är ingen som förstår för att jag har varit där. Anspänningen. Vad skulle du ha sagt till ditt 15-åriga, ja, var mappe 15 år, om du hade haft facit då att, ja men så här, Grammys och Grammy och startat i princip, ja, en helt ny genre. Mm. Och dessutom har kopplingarna, Tony Iommi var ju med på den låt som du var nominerad för, från Black Sabbath. Mm. Och ni har kopplingar med Judas Priest också, med Anders Nyk. Ja, det har vi ju. Han hjälpte oss faktiskt. Vad, tänk om du hade vetat det som 15-åring. Ja. Vad hade du sagt till dig själv då om någon har sagt så här kommer ditt liv att bli? Nej, det vet jag inte. Nej, jag tror inte jag hade trott på den personen. Utan du sök läkare. Det är klart man gick och köpte de där skivorna själv när man var 15 år. Ja. Med så här, sabbat och alla de här plattorna. Nej, men det är klart att det är. Men jag tycker samtidigt att det är mycket värde på att träffa nya människor som startar, bygger vidare på det vi har gjort. Mm. Och där kommer jag även till exempelvis Tobias Ghost och många andra som faktiskt är yngre än mig men har haft oss som inspirationskälla. Och förvaltar. Förvaltar det på ett sånt skönt sätt. Och så kul, jag har någonting där Ghost supportade Candlemass. Så här, Candlemass stod och så Ghost. Och nu åkte vi med dem, det är liksom Ghost och Candlemass. Yeah. Man liksom, det är så skönt att se hur liksom hela musikbranschen inom hårdrock faktiskt kan acceptera varandras framgångar. Och supporta varandra. Ja, det finns liksom ingen avundsjuk eller så här,
oj, nu har ni blivit... Nej, absolut inte. Det finns liksom... Det finns ju verkligen en sån skön gemensam nämnare i allting. Och en välvilja ska jag väl säga. Välvilja, ja. Sen är det en sak till. Alltså, jag skulle vilja att Hempa kom hit och var med. Hempa så är bara filma nu. Ja, jag tycker han ska vara med här. Varför får Hempa aldrig vara med i bild? Jag tycker han ska vara med. Gör det. För det är ju en grej som... Jag har gjort lite... Ja, det finns ju faktiskt en grej som vi behöver peta i lite innan vi... är klara här tycker jag, vad gäller Candlemass. Kanske något som gemeten fansen vet definitivt om. Mm. Men gemene man hårdrockare som känner till er och vet vilka ni är och lyssnar på er. Ja. Men så kanske inte Die Hard fans. Mm. De kanske inte har någon aning om att ni har gjort kanske något som kan uppfattas lite udda. Alltså jag undrar hur... Hej min gode vän. Kina gubben. Min gamle gode vän. Hur motiverar du det där? Oj. Candlemass sjunger Sigge Fürst. Ja, det här är ju fantastiskt. Jag vet hur kom det till? Ja, ska jag försöka göra storyn jäkligt kort? Vilket är väldigt svårt. För det är en lång story. Men jag kan säga så här. Det här är ju helt unikt. Det här är faktiskt otroligt svårt att få tag på också. Kan jag säga. Det var så här. När vi spelade in en skiva. Den som vi pratade med, Thomas Wikström, gjorde en skiva som heter Chapter Sixt. Mm. Och då hade vi, innan det så när vi åkte turnébuss, så var vi så less på att alla tog med black metal, eller det var inte black metal, men trash metal och allt det här, och spelade hårdrock i bussen efter vi hade spelat på gig. Så att, då sa vi, nu får alla ta med saker och ting i turnébussen och spela som är så långt ifrån metal som går att komma. Och då hade vi alla plockat på oss, man sagt, på kassetter och skit och spela. Och det var ju allt från Emil Lönneberg till Simon Kvist och jag vet inte vad. Och då kom Leffe och hade en Sigge Fürst-kassett. En massa Sigge Fürst-låtar som vi spelade i bussen hela tiden. Det var Samling i pumpen, det var alla de här låtarna. Vi satt och lyssnade på det efter giget. Det var ju så här hade vi spelat metal och du kommer till bussen, nu ska vi bara slappna av. Och det var ju så populärt det här. Och då hade vi studiotid över när vi spelade in Chapter 6. Och då... Så sa vi, ska vi inte köra in någon Sigge Fürst-låt på skoj? Absolut, nu har vi lyssnat på den, nu måste vi göra det. Så vi drog in de här låtarna i studion. Alfred har en slagge så han ligger och blör. I grusgropa slåss de med busskytteborna. Länsman fick på huvudet så jag tror att han dör. Jag drog på mitt spel, hade ri och hade roa. Då kom det från Kärbo och börja och tjoa. Vi vänklas och levde och bröda och döna. Och sen skulle vi se tölke slagsmål det blev. Samlinget upp en tula bergade hit och Alfred har en slagge så han ligger och blör. Grupar slåss det med busskytteborna. Länsman fick på huvudet så jag tror att han dör. Ni fäster med Stina och Bergshammars Lina. Stod där bredvid mig och boxa och blina. Jag struntade i bälgen och drack ut i bälgen. Och sen skulle se att det slagsmål det blev. Och vi skulle ju inte släppa det här som en skiva. Det skulle vara lite på skoj. Ja. Och då tänkte vi att, vi hade ju en fanclub på den tiden. Och så tänkte vi att, kan vi inte spela in och göra lite rolig grej till dem? Bara på skoj och så här. Allt så långt ifrån Cannabis kan komma. Vilket vi gjorde. Men då var vi tvungna att pressa upp så många skivor för att få det här att gå ihop. Det var väl några hundra, det pratar inte om tusen, men det är så några hundra. Och det här är faktiskt sant. Då drogs det här iväg några skivor till Tyskland tror jag var. Jag kommer inte ihåg en tidning, jag ska inte nämna något namn. Men det var en stor tysk metal-tidning som fick den här. Och skrev en recension på den. Den finns faktiskt. Som en ny Candlemass-singel. Det här är nya Candlemass-singeln. Och betygssättningen var 1-5 eller 8-8 eller vad det är. Och det var 0. Det var inte dåligt, inte bra. Det, så här, det som stod i... Jag vet inte om det här är skämt eller om det är en ny Candlemass-singel. Men jag kan inte skriva ett betyg på den här skivan. Fan, det är ju genialiskt. Ja, det är hela storyn bakom den.
Jag tycker du måste få signera den här till Heppa. Ja, det är med bravur. Vad vill du ha den? Där. Inte på Sigge Fyrst. Ja, men jag tycker faktiskt... Yes! Tackar, tackar. Kul story. Ja. Verkligen. Många, alla vet inte den här storyn faktiskt. Många frågasätter många gånger att vad fan Sigge gjorde om det där för? Men när de hör storyn så brukar folk bara, okej, nu förstår jag. Men det som jag tycker är intressant är just det också. Det är ju det vi har pratat om, det här med hårdrocken. Att det finns så mycket hjärta och det finns så väldigt mycket glädje. Ja. Och man har roligt tillsammans. Man har bara just att då, Candlemass, jävligt kreddiga, gör en sån här grej. Och det blir så här, det visar det vilket hjärta. Ja, på något sätt. Det är det som är så jävla viktigt. Jag tycker det här visar väldigt mycket hur vi funkar i bandet, alla vi medlemmar. Allihopa. Vi är ju väldigt mycket, vi är dedikerade till det vi gör självklart, men vi kan även göra saker utanför som folk kan tycka är, varför gör de det här? Men vi gör det med så mycket humor. Ja. Jag behöver inte vara så jävla skitnödig. Nej, titta på Rush till exempel, som är ett av våra favoritband som jag älskar. Deras humor, det gör de på annat sätt. De släpper inte en singel givetvis, men de har andra saker om du tittar på deras DVDs och sånt, där de har en underton i en humor som är fantastisk, fast de är otroligt professionella i deras musik det de gör. Mm. Och det älskar jag. Och det här är faktiskt lite sån grej, tycker jag, vad vi gjorde med Candlemass. Ja. Och jag skulle gärna göra en sån sak igen. Absolut. Underbart. Så det är inte Sigge Fyrst, tror vi något annat. Men Rolf eller något sånt. Vad tycker ni? Vad vill man höra Candlemass göra? Några förslag? Förslag? Vad ska vi spela in för Candlemass? Det är öppet forum och högt i tak. Va? Kom med förslag. Siw Malmkvist, Lill Lindfors. Ja, en duett. En duett. Yeah. Hitta på den. Yes. Nej, men det är jättekul. Tusen tack, Mappe. Tack själv. Underbart. Grammis i all ära, men de har ju vunnit andra priser också. 1992 tror jag delade ut Rockhouse Award för årets bästa svenska platta, Chapter 6. Alltså, finaste utmärkelserna som de har fått. Eller hur? Ja, verkligen. Men tyvärr så har ju allting ett slut. Ja, men vi kommer tillbaka på Decibel TV, så häng med oss då. Men glöm inte bort att följa oss på Instagram, Facebook och självklart YouTube. Tack för att ni hängde med på vår hemmafest här idag. Mm. Och välkomna tillbaka. Nu säger vi horns up and pants down.